Gustafsson inte hinner med har påfull och fastnar invändigt i fältet istället. Stig och Johanssons andra häst är 7 Harley Kinsund som också har ett springspår. Och där går starten och galopp för 4 Fast Pop. Och How Powerful kan inte försvara ledningen, den går till 3 Fischer. Men Kalle Karsk är bra ut och kommer att ta kommandot. Stigos andra häst Harley Kinsund snett utvänt. Galopp för Mr. Delvin Boy. Och Famous Christine kom inte iväg alls, Thomas. Nej, men samtidigt upptäckte Lasse Gustafsson sin chans att ta sig ut i slagläge. Lämnade i första tillfälle innerspåret och sitter nu i andra par utvändigt. Och så får vi se när han går till attack. Vi har de 2 Johansson-hästarna i ledningen. Favoriten 6 Kalle Karski i ledningen upp mot de första 500 meterna. Som går på underkant 18. Det är nummer 5, Hero Holine, Kari Klimblom som går fram. Örjan Kihlström släppte ner honom och bytte till sig ett andra par utvändigt. Det måste väl vara korrekt taktik? Det var helt rätt gjort av honom. Då hamnade alltså Harpafull i 3:e par utvändigt istället. Men vi ska nog inte räkna med någon tidig attack från Lasse Gustafssons sida. Utan han försöker nog att smyga med så länge som möjligt och få draghjälp. Men naturligtvis är det ju en svår uppgift nu när storfavoriten sitter där framme i ledningen. Och får bestämma. För varje meter som går så ökar ju Kalle Karsks chanser tycker jag nu eftersom tempot är väldigt lågt. 18,5 första tusen är ju inte mycket för den här klassen. Det är det absolut inte, men man får ju förstå att de har stor respekt. Det kostar mycket och man riskerar ju sina placeringar om man ger sig på favoriten och kanske kör sin egen häst ut istället. Det är 900 meter kvar. Ett väl samlat fält med 6 Kalle Karsk följd av utvändig 5 Hero Hornline, där invändigt 3 Fischer, Lennart Forsgren i röd dress, Harley Kinsund 7 i andra par utvändigt. Och så väntar vi på angreppet från ett Howard Powerful och det måste väl komma nu. Men då gick Harley Kinsund till attack innan. Ja, och då bjuder han ju Howard Powerful på en bra rygg och det tror jag var en utveckling som passar Lasse Gustafsson perfekt. 5 Hero Hornline är märkbart svag och sjunker rakt ner genom fältet. How Powerful fram trycker på de 2 Johansson-hästarna när det är 400 meter kvar. Ja, Kalle Karsk leder, Harley Kinsund på utsidan. How Powerful går strångt ut i tredje spår. Ja, jag tror att Lasse Gustafsson har inte petat in överväxeln än utan han väntar nog till in på upploppet innan han kör. Men samtidigt så har han ju en dryg längd att ta och det kan bli mycket svårt. 10 Mr. Windrow försökte i fjärde spår. Det är Kalle Karsk där inne, det är How Powerful. Harley Kinsund är inte med i slutstriden. Ja, men det är ett How Powerful. Han kopplar ju ett enkelt grepp på Kalle Karsk. Och Kalle Karsk försöker komma tillbaka där inne. Men How Powerful har huvudet främst. Lasse Gustafsson vinner med nummer 1. Det blir så att de till exempel inte äter på natten. Men de lär sig väl? I regel gör de det. När de har fått vara med om det här ett par tre gånger så brukar det bli bättre. Det handlar alltså om rutin på något vis. Vi ser Annette, vi såg Annette Lorentzon infälld där uppe som står och tittar på sin häst. Motståndare finns. Ett tagge, Roger Pettersson från Mantorp, är en sådan. Och Expensive Ås är spelat till 3,80. Ja, Tagges chans här är väl naturligtvis att försöka vinna starten och kanske behålla ledningen där han, vi vet att han löper väldigt bra. Där har starten gått och Tagge nummer 1 kommer bra iväg. Här kommer mitt i banan 6 Pershing's Knight. Intressant var att se att nummer 5 McClown gick felfritt från start även om han hade dåligt med utrymme där. Expensive Ås då? Ja, han är väl bra med, Thomas? Ja, det tycker jag. Han är nu 56:e häst in i första sväng och Erik Adelsson ser ut att kunna få en bra position med sin häst. Det har blivit galopp för nummer 9 Air Hornline. Ut på långsidan ett tagge för 4 Eolos som avancerar för Roger Malmqvist. Och då går Erik till angrepp. Ja, han var väl rädd för att tempot skulle strypa så mycket och ta fram sin häst direkt utan på ledaren. Det är naturligtvis ingenting att sträva efter egentligen eftersom att då han inte får någon draghjälp. Det är möjligt att någon kan komma och avlösa honom, men med de 2 favoriterna där framme så är det ju inte speciellt inbjudande att börja avancera tidigt i loppet. 1300 meter kvar, de ligger 2-2 hela vägen med ett tagge och 3 Expensive Ås i ledarparet för 6 Pershing's Knight och 4 Eolos. Nummer 5, McClown, sitter i tredje par utvändigt, ligger på hårt och det är möjligt att Per-Åke Holmsten tvingas ge sig iväg, men det ser ut som att han har bestämt sig för att möjligaste mån sitta kvar. Ja, de har varvet kvar
Och det är inga rörelser i fältet alls nu. Tagge ser morsk ut, tycker jag, i ledningen. Ja, han brukar trivas väldigt bra där, och jag tror ju att Roger Pettersson som kör är nöjd med att ha fått favoriten utanpå sig och kanske kan på det viset kontrollera honom. Så är han på väg ut på långsidan, och då kommer McClown med det första angreppet, nummer 5. Har med sig 7 Dina G, Berg i blått. McClown verkar riktigt morsk han också, men tempot höjs och det biter ju inte. Nej, jag skulle tro att McClown är en sån här som man inte kan släppa av helt, utan det gäller hela tiden att köra med viss säkerhet, för att han känns av att han kan galoppera när som helst, det ser så ut. Ja, de är där nere i svängen nu, det är 400 meter kvar till mål. Det är Tagge, men tre expensive ås ser morsk ut. Adelsson vänder som kontrollerar. Finns det några motståndare? Jag tror Erik har konstaterat att det finns bara en, det är ett Tagge. Men kan han slå? Ja, det är frågan om. Tagge har som sagt löpt väldigt bra i ledningen, och det är ju han som har initiativet här in på upploppet. Så försöker också 6 Pershing Knight mitt i banan, men Tagge leder. Expensive Ås försöker. Tagge leder fortfarande, så han är på väg att galoppera, Tagge på innerspår. Och då kommer 6 Pershing Knight. Håller det till mål för Tagge, det är frågan. Det går på nålar, men han är först i mål, nummer 1 Tagge. Ja, han är nummer 3, jättefavorit. Och där släpper bilen iväg dem. Ska vi se var Kihlström placerar Rival Damker. Han måste vara försiktig. Ja, han har ju galopperat just i startmomentet någon gång, men Kihlström tar ingenting, inga risker alls, utan en lugn avgång, och han sitter nu som 5:e häst. Och vi har i ledningen nummer 2 Another Lord, som på utsidan har 5 Legend Östan, och sen är det 1 Lady Snack. Det ser ut som Vejo Heiskanen bakom Legion Östan tänker trycka på Another Lord för att försöka överta ledningen, och så ut man får lov att göra det. Ja, strax före 500 meters pålen blir det så att nummer 5 Legend Östan tar över kommandot från Another Lord, och på utsidan sen är det Hightech Lo som körs av Mats Lennartsson, en bror till Per, han är blåklädd. Men nu går rivalen till angrepp. Ja, han när tempot sänktes en aning, då lyfte Örjan Kihlström fram sin häst direkt. Men det är väl inte tal om att Heiskanen tänker att släppa ledningen nu till rivalen. Han kommer väl att svara. Ja, det är frågan om han törs göra det, om Örjan Kihlström trycker på tillräckligt hårt. Det är ju rejäl körning nu här plötsligt mitt i loppet. De är på väg upp mot 1000. Rival Damker, den store favoriten på utsidan om Legend Östan. 13-9. Ja, det är en enorm fart på det här loppet, och nu ser vi att Vejo Heiskanen släpper ledningen, och det måste han naturligtvis göra eftersom han var den som öppnade så stenhårt 11 första fem. Men nu 900 meter kvar är den intressanta frågan om Rival Damker, den tappre, kan försvara sig när angreppen kommer. Men 800 meter kvar har Kihlström skaffat sig 2 längder. Tror du att detta håller? Ja, det är frågan om. Han kan naturligtvis inte hålla det här tempot, men frågan är om de som jagar honom klarar av att med tanke på det här tempot som har varit komma med någon riktigt vinstgivande spurt. Nu kommer 9 Mr. Spender mycket fort för Goop. Han är hos Rival Damker redan när det är 550 meter kvar. Och nu får vi se den tappre Rival Damker om han kan försvara sig. I bra läge också 10 Willem Palema, och sen är det Sirena Nylander på 5:e plats. Ja, den som verkligen har fått loppet här, det är ju nummer 10 Willem Palema, som är klart gynnad av att det har varit så här högt tempo. Men vad tappar han är rivalen. Nu har han försvarat sig mot Mr. Spender. Och så kommer Willem Palema, och bakom är det Sirena. Ja, det här har verkligen ihop sig till någonting riktigt spännande. Ja, de är inne på upploppet, Rival Damker. Och sen har han otur att attacken kommer långt ut i banan. Willem Palema tror jag är före när det är 100 meter kvar. Han försöker försvara sig, rivalen. Så kommer Sirena också. Nej, han ger sig inte en tum, rivalen. Sten upp på linjen. Ja, efter en minst sagt tuff löpning för storfavoriten Rival Damker så blir... Ja, hästen är ju jättefin, men läget är ju det absolut sämst möjliga med spår 11, och så pass orutinerad häst, bara 4 starter i sitt liv. Det här kan bli svårt. 3 Empire Honland galopperar från början. Det är rask start av 6 Gallant Willing, ännu snabbare av 7 Corvette som går till ledningen. Och Bourbonite är väl ganska hyggligt med. Det har kommit, mycket fint igenom. Torbjörn Jansson har lutsat honom till det var 5:e häst in i första sväng, och så här långt har det ju utvecklats bättre än vad man hade kunnat hoppas på nästa. Det var tidig galopp för 2 med Morris Lindy som galopperade bort alla möjligheter.
Ja, 7 Corvette i ledningen för Örjan Kihlström när de går ut på den bortre långsidan. Och Bourbon IT kommer riktigt bra till. Han hade tur och får andra par utvändigt. Ja, den utvecklingen från ett elfte spår är nog absolut maximalt vad man kan få. Bra gjort av Torbjörn Jansson. Och det här bäddar naturligtvis för att det kan bli en favoritseger trots allt. Det är 5 Dr. Fogarty som har utmanat Corvette på den bortre långsidan. Han har bråttom den här resten, Dr. Fogarty. Vad har han över ögonen? Ja, han har så kallad blindkappa. Det är egentligen ett nät han har för varje öga för att han är tydligen lite besvärad av grusstänk som kan komma. Det har han ju, får han ju inga grusstänk på sig så länge han inte har någon häst framför sig. Det är säkert därför Jim Frick har placerat hästen i den här positionen utvändigt om ledande 7 Corvette. Men det här bettar för favoriten 11 Bourbon IT som lätt... mycket, mycket lätt skulle jag vilja säga går med i andra par utvändigt. Ja, de kör ju 18,5 första tusen och det är ju relativt tufft tempo på den något lösa banan för den här klassen. Så att Bourbon IT i andra par utvändigt får ett perfekt lopp. 4 Yvette Hornline har galopperat bort sig på mellanvarvet. Nu signalerar 12 Kickshow möjligen ett angrepp och då går 11 Bourbon IT till angrepp ut i tredje spår. Ja, han är ju tvungen att svara ut där för att inte fastna och... det ser ut som att han ganska lätt ska runda en stannande Dr. Fogarty. Ja, det är drygt 500 meter kvar och då har 11 Bourbon IT gått fram och parkerat utvändigt om 7 Corvette. Invändigt 6 Gallant Willing. Ute i spåren är det 10 Action Man. Där galopperar storfavoriten Bourbon IT. Det gjorde han, försvann rakt ut. Och då är Kihlström i ledningen med 7 Corvette. Jagas av ett De Milo Ocean och Jocko Persinen. Men in över upploppet så är det 7 Corvette. Men det tar emot för Corvette och här kan det hända saker och ting. Det verkar som alla hästar har problem med innerspåret, upploppet ner. Och det gäller även för Corvette som är slagen i det här läget. Ett De Milo Ocean har kopplat greppet för Jocko Persinen och vinner med en längd. Corvette blir tvåa. Ett De Milo Ocean, Jocko Persinen. Ja, in i sista sväng så såg det ju bra ut för favoriten. Där kommer de iväg. Bra start för favoriten 2 Lamitech Diana. Men här går det raskt utifrån springspåret. Det är nummer 7 Andrea Hir och Rauno Pölönen som är ute efter ledningen. Och han når väl kanske dit. Han har inte kommit ner på innerspår. Nej, Kihlström sa till jag vill behålla ledningen och så gjorde han det. Men det var hårspånen från att Andrea Hir hann dit. Ja, det här var en utveckling som jag knappast hade räknat med. Det var så pass många snabba hästar bland annat då hästarna från springspår att det borde normalt sett ha blivit svårt för Lamitech Diana att hålla ledningen. Men det ligger Kihlström strålande med och det här kan vara lösningen på det här loppet. På väg upp mot första 5 2 Lamitech Diana, favoriten. Den börjar på 18-8, första 5. Ryggledaren ligger 1 Portfolio och Björn Goop. Det var 4 Star of Matchtown som gick runt Andrea Hir, parkerade på utsidan och backade ett spår. Det gör man ofta. Ja, man gör ju det därför att man hoppas ju att man i sin tur ska bli avlöst av någon och tar man upp en aning så brukar det störa bakomvarande och någon känner sig då tvungen att ge sig iväg. Och det ser vi att det är precis vad som sker när Daniel Jolson är på väg fram med sin häst här, nummer 6 på Utebord. Och på väg är också Kalle Lindblom med 10 Etoile Race. Han tänker nog att ta över den här positionen i dödens. Kalle är spekulant på det. Ja, det är uppenbart så. Och han blir säkert nedsläppt här. Och då kan han ju då försöka dra fram Beauty Ball. Och det är väl Daniel Jonssons taktik. De har knappa varvet kvar. 2 Lamitech Diana i par med 10 och 1 Wall Race. Sen är det 1 Portfolio i ryggledaren, 6 Beauty Bowler i andra par utvändigt. Star of Matchtown har tredje par utvändigt och i fjärde par utvändigt är nu 7 Andrea Hirhund som försökte ta ledningen. Men nu kommer det angrepp från kön. Hästarna med 20 meters tillägg börjar blanda sig i striden nu. 11 Lady Exclusive har med sig Thomas 12 Lady Up, hon kan ju spurt. Ja, verkligen. Men nu blev det en svar ifrån nummer 4 Star of Matchtown som blev hängande runt första svängen. Hon är ute nu och drar åt de bakomvarande. Och jag tror att hon kan möjligtvis bli en bromskloss och tvinga ut anfallen i både fjärde och femte spår. Vi ser också att 15 Cassandra Fri går fort långt ut i banan för Torbjörn Jansson. Det är också 14 Floflo. Men Lamitech Diana leder när de strax når upploppets början.
Men det var väldigt var tätt med hästar och här är det många med chans. Får vi se nu om favoriten här Lametek Diana är klar. Det här svåra innerspåret på upploppet. Ja, det har tagit emot för många på innerspår den här dagen. Men Lametek Diana är det gott gry, fortfarande är det 100 meter kvar. 15 Cassandra Fri försöker där ute. Nej, ingen når väl två Lametek Diana, det blir en favorit igen. Nummer två Lametek Diana, Örjan Kihlström igen. Marginalerna är ofta små i den här sporten. Be Proud som hans landsman Veijo Heiskanen kör. Och så sex San Siro San som Porro, Halmstad-tränaren, har satt upp Johnny Takter på. Mm. Favorit är nummer två eller om Brick, Örjan Kihlström. Frågan är om Örjan ska kunna vinna en tredje vid 75-seger. Det blir galopp för fyra fäcka. Stig och Johanssons träning. Det har inte gått bra idag alltså. Två Elan Brick till ledningen. Så kommer sex San Siro San. Det har också varit galopp för åtta King Amok och ett Feline Perol har tappat allt från början. Ja, och nummer sju kommer ett år, Lasse Gustafsson, blev hängande en bit i första svängen, tredje spår, men kom sig ner och tog sig ner till som tredje häst på innerspår. Vi kan ju konstatera, Thomas, att två Elan Brick har kommit ganska smärtfritt till ledningen. Ja, Örjan Kihlström visade en gång vilken eminent startkuskan är. Från ett svårt andra spår så var det inget snack om saken, utan pang direkt i ledningen. Den här hästen är ju oerhört snabb. Och får han nu än en gång så säga bestämma tempot där framme och fuska bort den 500 meter, så blir han naturligtvis otroligt svarslag. Bakom ledaren ligger tre Shamom M. Sen är det sju Komet Are och första häst utan rygg i spåren. Det är sex San Siro San, Poros träning, och bakom, ja, de kommer i rad fem Be Proud. Ja, det är naturligtvis ingen lyckad utveckling för San Siro San att förlöpa utan draghjälp. Men Puro får ju trösta sig med att den andra hästen, då nummer fem Be Proud, får desto bättre lopp i andra par utvändigt. Varvet gick på 18 och en halv. De har 1000 meter kvar. Elan Brick i ledningen fortfarande. Och sexan Siro San snett utvändigt. Innerspåret som sagt var krävande idag, och tycker du att aktionen flyter så det är väldigt bra för Elan Brick? Ja, han ser väl ut så här långt ungefär som han brukar göra. Han körde alltså 18,5 första 1000, och det är ett tempo som jag tycker att hästen bör klara två varv runt, så att Örjan Kihlström får köra i ett lagom tempo. Mycket som talar för favoritseger igen då när det är 600 meter kvar. Två Elan Brick som leder. Men nu kommer det angrepp från de två porotränade hästarna. Och han kommer rejält, nummer 5 Be Proud. Och med i rygg på honom nummer 12 Clashing Bid. Och Robert Berg som har vunnit fyra raka segrar och är en bra spurtare. Ja, han har verkligen fått ett fint lopp och får det fortsatt så här långt och blir framdragen. Men samtidigt så rycker ju Örjan Kihlström till sig någon längd där fram i ledningen. Och det är det som kan vara avgörande. Han har ryckt Örjan Kihlström, men nummer två Elan Brick leder in på upploppet. Och har fortfarande ett par längder, och får vi se om de kan få tag på honom. Det är drygt 100 meter kvar. Elan Brick, han är främst. Så kommer fem Be Proud längst ut, Clashing Bid. Där inne Shama med hem. Nej, Kihlström är fullständigt omöjlig idag. Han vinner även med nummer två Elan Brick. Tvåa blev fem Be Proud, trea tre Shamam M. Oddset 3,25. Platserna en Freight, New Freight som har Dan Widegren i sörk. Ja, båda har ju övertygat i sina senaste framträdanden, och Scan Timberlake är väl en häst som har trivs bra i ledningen, och det tror jag Torbjörn Jansson kommer att satsa sten upp på att hålla den. Han kommer väldigt bra ut ur startgroparna, Scan Timberlake. Här kommer sju Rikstens Bobby och utmanar. Och kan väl ta över kommandot, ja det gör han. Det är galopp för sex Skogans Jackpot, och New Freight kom riktigt dåligt iväg, vill jag påstå. Ja, nu ska vi se vad som händer. Nu viker alltså Torbjörn Jansson ut från Timberlake för att köra fram och överta ledningen igen, och det fick han göra utan strid. Och de skiftade, som man brukar säga på fackspråk. Det var alltså helt enkelt Forsgrens taktik. Köra till ledningen, släppa till en bra ryck. Ja, och i och med att han gjorde klar för Torbjörn Jansson att han inte skulle svara till varje pris utan släppa och sen runda och överta igen, så kan man säga att det gick ganska smärtfritt och utan större ansträngning för någon av hästarna. Det är fem Mikko Mårten som var framme hos Scan Timberlake en stund, som i sin tur nu släpper till nummer tre, New Freight, huvudopponenten, som kommer då få
ett sedvanligt tungt lopp. Han hamnar ofta till som. Ja, han är ju lite seg. Han har blivit stabil, men är ju inte rapp ut och kan ju inte vara med i den värsta körningen från start. Och får då gärna lite positionssvårigheter och tvingas gå fram för att ta initiativ i loppet. Nu sitter ju de två favoriterna som ett av två i loppet. De kommer upp och passerar första 1000 meterna där på 19,2. Ja, det är ett väldigt lågt tempo och frågan är nu vad som händer om håller de det här låga tempot så tror det inte segran går att hitta bak i fältet. Men samtidigt så blir det naturligtvis svårt för New Freight utvändigt att ta sig förbi ledaren om han inte trycker på tidigt. Han måste trycka på bortre långsidan och försöka göra slut på Scan Timberlake där. Då kan han ju falla på eget grepp. 700 meter kvar. Scan Timberlake, tränad i Norge med Torbjörn Jansson i sulken i ledningen, utmanas av tre New Freight och Dan Widegren. 600 meter kvar, Rikstens Bobby smyger med. 25-åtsare för Forsgren, ryggledaren. Forsgren är spekulant, han lämnar innerspåret. Ja, han såg chansen att få en lucka och har nu tagit sig ut i ryggen på New Freight. Jag tror att Forsgren känner att han har mycket kraft i sin häst. Då klev Ove Svedin fram där med 8 Noise Proline. Verkar ha kraften kvar, men å andra sidan inte fritt fram. 11 Mr. Sweden som vann förra gången låg långt bak, attackerar långt ut i banan. Scan Timberlake i ledningen på det där besvärliga innerspåret. Nej, han kan inte försvara sig. Det är New Freight. Men det är Rikstens Bobby. Rikstens Bobby eller New Freight är frågan. Eller är det loket? För här kommer 12 Quicksilver Gang med en sista fråga. Hon